Jag ska börja med att bara ta ett citat från en, en amerikansk science fiction-författare som heter David Brin. Uh, han säger så här. When it comes to privacy and accountability, people always demand the former for themselves and the latter for everyone else. Det blev en lång engelsk mening, men alltså, det kan väl sammanfattas ungefär som att we all want privacy for ourselves, but not for anyone else. I den oerhörda digitala liksom tillvaro som vi lever i idag, som vi inte minst har fått höra från Pamela precis, så är det ju så att vi, liksom internet och, och den digitala verkligheten erbjuder så många möjligheter. Och vi vill ju gärna haka på där, och vi ser gärna de positiva fördelarna. Och det, det ska vi ju såklart göra. Men när vi själva känner att nej men nu tummas det på vår egen integritet, ah, då blir vi lite sådär... Fasen. så här får ni inte hålla på. Och det är lite det här, eh, liksom, lagstiftningen fyller ju ändå en, en viktig funktion här. Eh, David Brin pratar också om att liksom, ja, man kan ju inte stoppa tillbaka allt i flaskan igen. Det går ju inte. Det är ju så explosionsartat. Vi har ju så, så otroligt många olika eh, produkter och, och tekniska liksom, verktyg idag. Men att, ja vi måste hitta former för hur hur vi ska hantera detta. Och där som sagt så tycker jag att ja, men juridiken är ett verktyg. Däremot är det ju tyvärr så att tyvärr juridiken är för långsam, så den hänger ju liksom inte alltid med. Men vi ska ändå, jag ska liksom ändå prata lite om det, uh, och jag ska prata framför allt om tre grejer. Det första är det, det fortsatta arbetet med GDPR. Uh, skicka med några grejer. där. Det andra är Datainspektionen, som är tillsynsmyndighet för GDPR-regelverket och liksom vad som händer med dem nu och vad man kan förvänta sig där. Och det sista är lite om ny teknik som eh, man kan säga liksom är relaterad till GDPR och där juridiken också spelar en viktig roll. Så om vi tar den första grejen, det här fortsatta arbetet med, med GDPR. Eh, jag, vi kommer liksom inte stå här idag och prata om... Eh, gå liksom in i detalj på GDPR-regelverket. Det antingen så kan ni det hyfsat idag, eller har fått hjälp med det, eller så får vi liksom ta det vidare. Vi kanske, det kanske blir lite diskussion lite senare, eller vi tar det i kaffepausen. Eller så får ni försöka liksom fylla i de luckorna ni kan eller behöver efterhand. Alltså, jag hade ju kunnat prata om liksom att ni ska ha, alltid ha ett ändamål, om ni är personuppgiftsansvariga, för, för en viss behandling. Att ni alltid ska ha rättsligt stöd för den behandlingen och att ni är skyldiga att informera de registrerade. Och dessutom hålla de här uppgifterna säkra, inte behandla fler uppgifter än nödvändigt, inte längre än nödvändigt. Men jag tänker inte gå in så mycket i detalj på det. Är det några personuppgiftsbeträden här, vilket det såklart är, bland annat Glesys till er i många fall, så handlar det ju för dem om, om mycket om säkerhetsaspekter och så vidare, och att de bara agerar utifrån era instruktioner, och där har vi jobbat tillsammans, jag och Glesis. Redan började i höstas, tror jag det var, Glenn, eller tidigare. Mycket tidigare än så, egentligen. I grunden. Ja, precis. Så att, men jag tänker liksom inte gå in för mycket i detalj på det, som sagt för att då skulle vi behöva stå här en lite längre tid. Men jag tänkte bara skicka med lite grejer då framöver. här. Och Det är ju så att det finns en skyldighet som många av er vet, att man ska ha ett register. Man ska alltså ha en registerförteckning över sina olika personuppgiftsbehandlingar. Det här registret ska ju hållas uppdaterat. Det är bra att ta med sig det, så att man liksom inte har gjort klart sitt register nu. och så släpper man det som man är klar. Jag tror också att det. Håller man det här registret uppdaterat så leder det till rätt mycket praktiska fördelar som ja, nu har vi en ny behandling eller nu har vi liksom, eh, en ny produkt här eller något där vi behandlar personuppgifter. Um, ja, då ska ju den in i registret så att vi håller lite koll. Det hänger även ihop med en punkt som jag kommer till senare om det här med just personuppgiftsbiträden, alltså när vi ger någon annan tillgång, en annan aktör tillgång till uppgifterna. Det är bra att hålla koll på det också. Men uppdatera det här registret. Det finns en bestämmelse i GDPR också som pratar om att man är skyldig att göra en, konsekvensbedömning eller en konsekvensanalys. Eh, många av er känner säkert till den, men ibland så missas den. Och det handlar ju om att när man har, använder sig av ny teknik eller man genomför väldigt omfattande behandlingar särskilt om det rör sig om så kallade känsliga uppgifter, när vi med hälsouppgifter, etnicitet eller eh, liksom liknande då eh, behöver man göra en sån här konsekvensbedömning. Det finns liksom inte något exakt. Det står inte exakt så här ska den gå till. Men datainspektionen håller nu på att ta fram lite guidelines. De ska också ta fram en lista på eh, typsituationer när man behöver göra den här konsekvensbedömningen. Så ha det lite i bakhuvudet. Okej, okay, gör vi någonting som är nytt? Liksom, eller har vi vi liksom ha en storskalig behandling av personuppgifter här? Ah, ja, Konsekven var det inte någonting med konsekvensbedömning att vi skulle behöva göra det? Fortsätt att informera. Det här är ju absolut inte heller någonting nytt. Alltså, ni har ju bara kikat i era egna inkorgar liksom, hur det trillar in hur mycket informationstexter som helst. Man är, det är ju liksom Lite kontraproduktivt kan jag tycka att det liksom kommer så här de sista dagarna för då hinner man, det finns det ju ingen chans att man hinner läsa igenom alla de här mejlen med information. Men, man är ju ändå skyldig att informera alltid den, den registrerade om man, om man genomför en behandling. Och Därför så har med det om det kommer till nya behandlingar, nu eller så där, att man fortsätter att informera. Jag var inne lite på det, då att om man anlitar nya biträden, alltså nya aktörer som behandlar personuppgifter åt er, Ja då ska det ju till uh, ytterligare sådana här biträdesavtal. Kom ihåg det. Visst, alltså det kan vara ett separat avtal, men det kan ju också vara någonting som är inbakat i, en, i ett uh, Ja, i allmänna avtalsvillkor eller liknande. Men bara så att ni har koll på det. För Det känns som att just nu så sker det väldigt stort sån här. mycket kommunikation kring de här biträdesavtalen. De skickas lite fram och tillbaka och presenteras och sådär. Och jag tror att, bara så att man har med sig det framöver också, eh, har man liksom uppdaterat sitt register och ser att ja, men nu har vi köpt in en ny lösning eller något tekniskt hjälpmedel där vi lämnar ifrån oss uppgifter att det ska till ett biträdesavtal även framöver. Så man inte tappar den. Uh, sen så får man ju hålla utkik såklart, på Datainspektionens hemsida uh, och uh, även lite kanske på EU-kommissionens hemsida, över alltså, nya rättsfall, ny praxis som kommer på området och nya instruktioner. Och Det sker ju mer och mer nu, liksom. det kommer upp mer och mer information på Datainspektionens hemsida. Men det här, där har man liksom ett litet eget ansvar, eller om man inte vill lägga över det på på om ni har ett eget dataskyddsombud eller om det är någon jurist som hjälper er. Men så håll koll där. Och där kommer vi liksom rätt bra in nu då på Datainspektionen, som är den andra grejen som jag skulle vilja prata om. Och Datainspektionen får ju en oerhört central roll i det här GDPR-arbetet. Alltså, den stora skillnaden mellan GDPR och, och liksom dagens PUL, som gäller i två dagar till, här det är ju att det inte finns de här liksom starka sanktionerna. Det är en... Och jag, liksom, jag ska inte skrämma upp er där för jag tycker det är, det är vissa som kör med den här liksom skrämselpropagandan att det är de här höga böterna och så vidare. Men största sannolikhet så kommer det liksom inte handla om man hamnar inte rätt på de där böterna utan det finns vissa steg. Man får en varning först, och sen så ska man åtgärda problemet om det inte rör sig om något väldigt stort misstag som man har begått. Men datainspektionen får en väldigt viktig roll. Det första som jag vill skicka med då är att man börjar ju inte med att göra det lättare för sig när man byter namn, sådär helt plötsligt. Då, bara när det här ska träda i kraft. Under året så ska Datainspektionen då, är det sagt, byta namn till den här lätta, korta varianten. Eller hur? Integritetsskyddsmyndigheten. Så att, nej men om Bara så att skicka med det för er som kanske inte liksom hade full koll på det, att ja men det är samma myndighet, bara det att de får liksom utökat ansvar och de byter namn. Så att om ni ser någonstans, ja men helt plötsligt så kommer det något meddelande från integritetsskyddsmyndigheten då, att det är eh, samma sak som Datainspektionen. Men, eh, Ja, och det har ju skrivits lite om detta, då, alltså om den här liksom omorganisationen av Datainspektionen och deras utökade ansvar. Eh, vad kan man läsa här? Ja, Datainspektionen byter namn och får fler uppgifter och mer pengar. Myndighet för annat uppdrag i nytt namn. Sa, ja, ändrat uppdrag och mer pengar. Hur mycket, hur mycket mer pengar har de fått i år, tror ni, för att de ska klara av det här nu? Att liksom... Tror du ja. Ja. ja, Om vi snackar i... i nej, men det, det är bra. Är det någon mer som har någon tanke? Hur många, kronor, liksom, hur många miljoner är det här vi pratar om? Nästan ingenting. Nästan ingenting. Ja, Det, det kan man ju säga. Det det. på vilket perspektiv man ser beror vilket Men det är 30, 30 miljoner extra. Alltså, för att de ska liksom gå från att... Typ, ja, de har bedrivit tillsyn in tidigare, men det är ju ett helt annat tryck nu. Liksom. Så man får 30 miljoner ytterligare. Det betyder att de har liksom anslag på 80 miljoner sammanlagt. Jag ska inte gå in och liksom prata för mycket om siffror, men Konkurrensverket de är tillsynsmyndighet för alltså konkurrens, konkurrensrätten och för upphandling. Alltså, ni vet, de har lite drygt i dubbla i, i anslag. Um, bara för att sätta det i lite relation. Och vad är det då de här pengarna ska gå till? kan man ju tänka sig. Ja, men det behövs ju mer folk, såklart, på Datainspektionen. Det behövs ju mer folk som kan bedriva tillsynen och som kan som skriva de här rapporterna, skriva instruktioner och så vidare. Och då pratade jag med en gammal kursare som, hade, som jobbade på Datainspektionen och sen så, Vi träffas inte så ofta, men så sa jag sa att det måste ha jäkligt mycket att göra. nu. Och han bara jo, men vi hade det, men jag har bytt jobb. Jaha, vadå då? Nej, men Klana ringde och de ville att jag skulle liksom börja jobba där. Och tro fasen det, att, det är alltså att de här riktigt stora liksom, eh, företagen som behandlar mycket personuppgifter vill ha den kompetensen som har varit på Datainspektionen. Så att det har blivit liksom någon brain drain därifrån. Man har anställt massor av folk. Är det någon från Datainspektionen här? förresten? skulle jag ju ha frågat först. Men då får ni säga emot. i fall Nu hårdrar jag det, så klart. Men bara för att liksom måla lite med stora penseldrag. här alltså Många har anställts, men såklart att liksom de får, många så här blir headhuntade och får lukrativa erbjudanden. Så det är många som har lämnat Datainspektionen. Så jag vet inte, men de här 30 miljonerna Uh, mycket av det tror jag är rätt uh, uppsäkat, alltså. uh, Men bara för att uh, liksom skicka med lite. Men om man går in lite då, de här ökade resurserna, uh, 30 miljoner kronor per år. Uh, jag skulle vilja säga istället att det är inte tillräckliga resurser. Alltså, sammanfattningsvis, för att bedriva en, en, en väldigt bra tillsyn. Med det sagt, såklart att ni i era verksamheter ska följa lagen. Ni ska ju undvika den här eventuella, liksom, de här eventuella straffen som finns, alltså sanktionsavgift eller skadestånd från enskilda. Men det, och upprätthålla goodwill, såklart. Alltså, det är inte det jag säger. Men bara för att liksom, just det här med Datainspektionen, för att de fyller en sådan viktig roll. Va? Men som sagt, jag tror inte de har liksom tillräckliga resurser för att eh, bedriva någon häxjakt här. Men att visst, de kommer ju sätta några exempel, till att börja med. Vi pratade lite i lunchen, att det, alltså, jag har inte fått se exakt konkret vilka branscher man ska gå på. Men man kan ju liksom gissa att det är sådär sociala medier, som vi såg här, Pamela eh, visade hur, hur utbrett det är. Och Vi kommer gå in lite, jag kommer toucha lite vid den här Facebook och Cambridge Analytica skandalen också att man kan man kan ju tänka sig att att man kommer kika där. Ja, vi kan ta en snabb. Ja. Kandidatinspektioner är de som kan göra ja. tillsyn i Sverige bara eller kan andra myndigheter från andra europeiska länder göra tillsyn och sånt som Mm, jättebra fråga för att eh, vad sa du? Ja, jag repeterar, finns det alltså kan an, tillsynsmyndigheter från andra länder bedriva tillsyn i i Sverige eller på, för svenska företag på svenska företag så att säga? Uh, ja, och då, då får jag liksom svara lite så, med lite bakgrund. I Sverige så har vi ju en, uh, för att sätta det i perspektiv, en tillsynsmyndighet, i datainspektionen, liksom. I Tyskland, som är väldiga sådana här alltså dataskyddsförespråkare, det har ju sin, liksom, kanske sin historiska förklaring, uh, så finns det ju en, data, alltså en datainspektion, en tillsynsmyndighet, i varje förbundsstat. Alltså de har 16 gånger så många tillsynsmyndigheter som vi i Sverige. Och Vad vill jag säga med det? Jo, alltså att de kan bedriva en helt annan typ av tillsyn. Det kan vara så att en, en tysk sån här tillsynsmyndighet, eh, också om, om man erbjuder tjänster till tyska medborgare till exempel, eh, så kan de också bedriva tillsyn mot ett svenskt företag. Men man ska snacka ihop sig innan. Alltså, den tyska tillsynsmyndigheten ska i så fall snacka ihop sig med Datainspektionen och så får man se om man gör det tillsammans eller om man, hur man väljer att lägga upp det. Men möjligheten finns. Jättebra fråga. De här resurserna ska ju också då gå till att Datainspektionen kan utöva mer, ge liksom mer stöd och mer rådgivning. Jag tycker inte det här är helt klockrent. Om jag tar exemplet med Konkurrensverket igen. då, att alltså Konkurrensverket, De ger stöd och bedriver tillsyn för sån här konkurrensärenden. De gjorde det på upphandlingsområdet också, att det var så att de bedrev både stöd, liksom stöttande verksamhet och tillsyn på upphandlingsområdet. Men nu finns det liksom en upphandlingsmyndighet som sköter det, som bara sköter stödet. Alltså den stöttande delen det blir, lite, jag tycker ibland det blir lite märkligt när det man liksom både ska säga att ja, här är instruktionerna och så ska man vara, vågar man inte vara tillräckligt konkret och sen ska man bedriva tillsyn på det. Um, så att, men, men det är som det är. De ska alltså få bedriva ännu mer stöd och rådgivning. Uh, de ska också ha fått ett uppdrag att rapportera om ny teknik till regeringen. Alltså, om det är ja, nya tekniska lösningar så ska Datainspektionen skanna liksom av uh, marknaden och, så vidare och rapportera det. Uh, och då kommer vi ju in på uh, den här sista delen som jag skulle vilja prata om, som handlar om just uh, ny teknik och juridik. Jag ska bara bläddra fram här. Jag har några anteckningar. Det första jag skulle vilja nämna som jag tycker är. Bara, jag liksom slänger upp några grejer här som jag tycker är intressanta. Som har liksom koppling till både GDPR men generellt med juridiken kring ja, den här tekniken. Då. Och det första som man kan, jag vill prata om är harvesting. Jag var tyvärr inte med på förmiddagen här om Karin hur djupt in man gick på det här med Facebook och Cambridge Analytica. Men eh, harvesting det handlar ju om att man, helt enkelt liksom, man skördar ju, eh, personuppgifter eller andra intressanta uppgifter från internet. Och, eh, ett enkelt, bara basic exempel är ja, att jag copy pastar intressant information från eh, hemsidor. Det är ju inte sofistikerat. så sofistikerat. finns det ju såklart program eh, som gör det där mycket bättre, och mycket mer sofistikerat och mycket mer riktat. och eh, Om man tar eh, exemplet då med Facebook och Cambridge Analytica, vad som egentligen hände där då så var det ju det att det var en eh, app alltså en Facebook-app-tillverkare, ett, ett företag, ett forskningsföretag som hade en app där eh, som användarna, Facebook-användarna fick ladda ner den appen, svara på ett gäng frågor. Eh, i den här liksom informationen som apptillverkaren gav till Facebookanvändaren så stod det väl visst att ja, den här informationen kan användas för vissa syften. Lite oklart om den informationen var tillräckligt tydlig. Jag tror inte den hade hållit bara på den nivån. Alltså Uh, enligt GDPR, bara i den delen. Vad som hände sen var ju att, Cam uh, att den här app sålde de här uppgifterna vidare till Cambridge Analytica, som i sin tur använde dem för att liksom, uh, uh, stötta uh, Trump i hans valkampanj och Brexit-kampanjen. det var med ju, i, Sån tydlig information hade man ju i vart fall inte fått när man som Facebook-användare uh, laddade ner den här appen och, och i, uh, var med i det här forskningsupplägget. Uh, det är den ena delen. Men sen kommer vi till det andra också. Att inte bara liksom så skördade den här, app, den här appen face, de Facebook-användarnas eh, data utan det var ju även deras vänners data. Och eh, tro att de inte har, hade någon aning om det. Så att där, blev det ju liksom, där ser man ju hur långt, eh, hur långt det kan gå. Liksom. Så det är ju både den aspekten där i den där skandalen att man skickade de här uppgifterna vidare och får de här syftena fast man antagligen inte hade tillåtit sig till det men också att man gick liksom utöver och använde då de här Facebook-användarnas vänners data. och jag lyssnade igår på Mark Zuckerberg han satt ju i EU-parlamentet och, och blev liksom utfrågad där. Och det finns ju många andra grejer med Facebook. Alltså Facebook är ju fantastiskt på så många sätt. Men det finns ju. Och vi ser ju många det som använder det. Men det finns ju många andra grejer som liksom. Alltså man pratar om det här. Det var många som frågade: Är det här toppen av isberget? Liksom? Och då så sa ju Mark Zuckerberg att ja, alltså vi ändrade ju vår plattform så att det här inte skulle. det här var inte möjligt från från och med 2014 eller 2015. Men det är klart att det fanns många andra såna här appar och att det, liksom, det måste ju ha skett liknande eh, saker, som inte bara liksom rörde just, just det här fallet. Eh, så han fick mycket frågor om det. Han fick också mycket frågor om det här med eh, shadow profiling, alltså så här, skuggprofiler. Men det kan vi prata om någon annan gång. Det, det är också väldigt intressant. Men lite om, om harvesting, som, som jag tror vi kommer se mer eh, liksom, vi ska vara medvetna om och, och se av. Sen tänkte jag på det, för Pamela eh, visade ju den här, vilka sociala medier vi använder mest. och Det var ju Facebook först, sen var det Messenger. va Och sen, typ på femte plats, var det Whatsapp. kanske något sånt där Eller, Men ändå på topplistan. Och alla de ägs ju av Facebook, också det ska man ju komma ihåg. Eh, så att det är liksom, hur sker det här utbytet av datan mellan de här apparna? Ja, det, vi får väl se vad, vad Mark Zuckerberg svarar ytterligare i, i de här aspekterna men jag ville bara ta upp det som en viktig och intressant punkt och att liksom, dataskydd och GDPR spelar en viktig roll här också. Sakernas internet, eller IOT, Internet of things. Det, blir också, eller det är ju oerhört intressant. Jag har jobbat rätt mycket med olika bostadsbolag, till exempel, som i bostäder har jobb, ja, jobbar med väldigt mycket olika eh, liksom, enheter som ska kopplas samman och som eh, ska mäta data om eh, vårt liksom, beteende i hemmiljö. Det kan ju vara skitbra, och det är jättebra på många olika sätt men att man även där har med sig de här integritetsaspekterna särskilt när det rör sig om, om hemmiljön. Sen finns det andra juridiskt intressanta aspekter som jag bara skulle vilja... Det blir lite nördigt, men ändå. Alltså, tänk er att ni har ett smart kylskåp som där det står liksom, mjölken börjar ta slut, kylskåpet känner av det, skickar en beställning för att du ska få hem ny mjölk. Vem är det som, vem är det som har av, vem har avtalat om det här köpet egentligen? Alltså kylskåpet sköter, liksom, sköter allting själv. Jag tycker bara det är lite intressant, det är avtalsrättsligt hur det ska gå till. Men det är ju någonting vi får nörda ner oss i och, och, och grota ner oss i. Men jag tycker det är lite kul. Och sen också en annan sak. Vem är det som äger datan när de här olika smarta enheterna börjar snacka med varandra? Mycket, liksom. Vi har ljud och ljus och så vidare, när de liksom integrerar sin data. Det är, jag kan inte lämna ett klart svar, men det är, kommer också bli väldigt intressant att, att se. Vi kommer få en ny kamerabevakningslag, inte utan faktiskt kamerabevakningslag i, i slutet av sommaren, början av hösten. här. Och äh, inga, alltså Det är vissa förändringar där. Framförallt allt att till, alltså man inte, det är inte är lika vanligt, man behöver inte tillstånd lika mycket, utan det är mest myndigheter som ska ha det. Polisen får, får äh, större möjligheter att sätta upp kameraövervakning och så vidare. Annars så integrerar man ju det här mycket, med eller liksom kopplar ihop det här med GDPR. Men det är rätt bra att äh, liksom ha koll på det här. Man ska även förhandla äh, alltså enligt MBL, om man sätter upp kameror på arbetsplatsen och sådär. Så det är bra att ha den i bakhuvudet också. Eh, ja, det här kan ju bli en, en jättegrej. Va? Alltså, är, det, är det här det nya GDPR med e-privacy? Idag har vi ju lagen om elektronisk kommunikation. Alltså, Eh, GDPR tar ju sikte på liksom just den här behandlingen av personuppgifter men den elektroniska kommunikationen som sådan, och hur den ska få gå, eh, gå till och eh, positioneringsteknik och våra digitala fotspår, hur de liksom lagras och används, och så vidare. Det eh, har EU tagit fram en, ett förslag på, en sån här e-privacy-förordning. Man ville att, alltså att den skulle gälla samtidigt som GDPR, men det har inte hunnits med. Jag har satt ett frågetecken där. Jag vet inte om den, om den kommer kicka igång nästa år. Men alltså, det gäller att bevaka utvecklingen där också. Eh, också en liten intressant eh, juridisk aspekt i det här med AI som, som ju är väldigt hett. Eh, och eh, jag tänker lite på så här, upphovsrätt. alltså Enligt upphovsrätten så är det ju så att det är människor som skapar verk, om vi kallar det så. Men i de här situationerna så kan det vara så att det är liksom de maskinerna som, som skapar. Och vem är det då som får upphovsrätt? Alltså, är det ingen upphovsrätt för de här verken av olika slag? Det kan ju vara unika textmassor eller lösningar eller kan till och med vara tavlor och konst och allt möjligt. Är det ingen som har upphovsrätt till dem? Är det den som har utvecklat AI som har upphovsrätt till dem eller är det de som alltså har beställt liksom, den här, uh, det här verket? Och det är inte helt klart heller, men det är såna frågor som kommer bli mer, än mer aktuellt, aktuella framöver. Uh, det var egentligen de tre eh, grejerna som jag, som jag ville prata om eh, just nu och så, så vill jag också skicka med, det är klart när man pratar om teknik så, så slänger man upp ett Steve Jobs-citat också. Men alltså, det är, jag tycker det är rätt bra att It's not fa a faith in technology, it's a faith in people. Alltså att det är, liksom, det är ju vi, eh, vi är människor som är med och liksom, eh, som, som skapar den här tekniken och det är vi som har också ett ansvar, apropå för att liksom, gå tillbaka till, till David Brim. Men med det så tackar jag så mycket.